Nu tänkte jag att vi ska gå igenom begreppet parallella och vinkelräta linjer. Ni ser fyra olika linjer här. Om ni tittar på den här delen som jag kollar nu, så ser ni att det finns gemensamt till dem. De har två x allihopa. Så länge k-värde, så länge lutningen är lika, då är de parallella. Det spelar ingen roll vad det är. Det är bara den. När k1 är lika med k2, om man säger så, är lika med k3, är lika med k4, de är parallella om de är lika, som sagt. Vinkelräta däremot är svårare för eleverna att veta. Jag ska göra så här innan jag går igenom vinkelräta. Jag ska visa er en sak. Här ser ni att jag har en slider här. Jag har lagt k är lika med 2. Det är hela tiden så. Den här kan jag ändra. Så ser ni att lutningen ändrar inte. Det är k hela tiden. Det är lika med 2. Det betyder att alla linjer mellan dessa som jag gör nu, det är mellan negativ 5 till 5 egentligen. Alla dessa linjer är parallella. Parallella betyder att de möts aldrig. Det samma, jag använder järnvägen eller spåret då, som ett exempel på parallella. De möts aldrig. Ja, om man pratar om vinkelrätta, då pratar man om två linjer som är 90 grader mot varandra. Så till exempel om jag ritar här nu då, det ska vara 90 grader mellan dessa. Eller mellan dessa, eller mellan dessa, eller mellan dessa. Det är 90 grader. I er bok så har ni den här, jättebra formel. K1 multiplicerar med K2, de ska vara negativ 1. Så där. Det betyder om jag har K1, jag har den, det här K1. Så för att lösa K2, så om jag dividerar det med K1, dividerar jag också med K1. Så min K2 är lika med negativ 1 dividerar med K1, betyder det. Ska vi ta den här exempel som vi har här, som ni ser där, f av x är lika med, det var fel där nu, ska ändra den. Nu är jag med. Om vi tittar på exempel nu då, k1 där, den där gröna, k1, är lika med 2. För att få fram den där k2, är negativ 1 dividerat med k1. Så där, vi har 2. Då har vi negativ 0,5 eller en halv, negativ en halv. Så ser ni här nu, om jag ringer in kanske den där, så ser ni att jag har negativ 0,5 där. Så att när jag multiplicerar K1 och K2 får jag negativ 1 hela tiden. Så K1 är 2, multiplicerar med negativ en halv, så får vi negativ 1. Ska vi fortsätta? Jag har en funktion här, linjärfunktion. I är lika med 2 femtedelar x minus 4. Så har jag k där, som ni ser. Den här är mitt k just nu. Jag kallar den för k1. Är lika med 2 femtedelar. Och som ni såg, som jag har gått igenom nu. K1 multiplicerar med k2 är lika med negativ 1. Eller för att räkna k2, det måste vara inverse av k1, om man säger så, negativ 1 dividerat med k1. Så vi ska göra det. Vi har k1, k2 menade jag, är lika med negativ 1 dividerat med 2 femtedelar. Och som ni har lärt er i division av bråktal, så vi har 1 multiplicerar med, och så vi skulle flippa den här. Den här flipper vi, så vi har 5 halvor.
så har vi negativ 5 halvor. Så mitt k2 nu, om jag kallar den för f av x nu då, är lika med negativ 5 halvor x plus m. Det spelar ingen roll vilket m som helst. Ska visa er en slider med den så att ni förstår kanske lite lättare. Så ser ni här, den gröna linjen har 2 som är k. Och den röda linjen har negativ en halv, alltså inverse på den. Om jag ändrar den här, jag ska bara göra så här så att det inte är så hög ifrån varandra. M har ingen betydelse här just nu, så jag kan bara göra så här. Så ser ni ser att det är 90 grader mellan dem. Så om jag ändrar här till vilket som, så ser ni att de ändrar också. Till exempel den, 95 där och negativ 1 dividerar med 0,95. Ändrar jag, 35 där, negativ 1 dividerar med 0,35. Det finns hela tiden så. Så ser ni hur de ändrar. Hör jag så, ändrar de hela tiden 90 grader. Inte bara en som ändrar, bägge två måste ändra. Så m har ingen betydelse. Den m har ingen betydelse. Så parallella och vinkelrätta har någonting att göra med k. Ska vi ta några exempel till. Nu har vi här. Y är lika med negativ 2x plus m. Så k1 nu. K1 är lika med negativ 2. Och k2 skulle vara negativ 1 dividerat med k1 ska det vara. Så har vi negativ 1 dividerat med negativ 2. Så har vi en halv k2. Så alla linjer som har en halv x, en halv som k, är vinkelrätta till negativ 2x plus m, vinkelrätta med den här. Plus 1 menar jag. Så jag skriver man m där. Det spelar ingen roll vilket m som helst. Det är ingen betydelse. Sista exempel nu då. Vi har y är lika med negativ en halv, en tredjedel menade jag, x plus 2. Så har vi k1 är lika med negativ en tredjedel. Så k2 måste vara negativ 1 dividerat med k1. Så har vi negativ 1 dividerat med negativ en tredjedel. Eller negativ 1 multiplicerar med, flippar vi ner den, negativ 3 dividerat med 1. Så har vi positiv 3. Så alla, jag skriver f av x här så att vi ser att det är en annan. Alla linjär funktion som har 3x och m, det spelar ingen roll vilket m är det, som jag sa tidigare. De är vinkelrätta med den här linjen.